Flagg, SMT final, Shivers, Blitzen Olympus, Cobra Air, Indigina, Jolien, Fifth Avenue, Pixie. Åh, vilken start där. Alla tikarna ute ur burarna. De ligger här ganska tätt in i kurvan, men det är hund nummer 2, Blitzen Olympus, som ligger lite före hund nummer 1, Shivers. Blitzen Olympus tar nu greppet och leder säkert med 2 hundlängder. Vi har en på utsidan. Det är Indigina som ligger sida vid sida med Shivers. In i kurvan så är det fortfarande Blitzen Olympus. Avståndet är nu ännu större före övriga hundar. På upploppet så kommer Blitzen Olympus i en ganska klar ledning före övriga hundar. Grattis Sabine och Erik! Tusen tack! Vilken seger! Ja, den satt skönt. Men alltså, kan inte den här tiken förlora? Ja, det får vi väl se. Fyra raka segrar nu. Ja, det får vi se. Det kommer nog den dagen det med. Ja, är det en makalös tjej? Ja, jätteduktig. Stort grattis! Tack!